naturen här skulle må gott av lite regn. Det var ju allt för mycket regn. Åh, herregud, jag ville inte bli blöt. Oj, oj, här gäller det att gömma sig fort. Åh. Oj, det måste vara någon där uppe som har någonting emot mig. Känner jag mig trygg. Åh, nej, nu kommer de där blixtarna igen. Åh. Spring, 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 för guds skull. Åh, oj, oj, oj. Åh, sand smakar inte gott. Åh, ett snigelhus. Det är ju räddningen. Åh, klinge, klinge, klinge. Oj, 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 oj. Vattnet är så att säga vid ett event. Skulle ni kunna förklara lite närmare hur sköna för våra tittare? Sockertopp på TV. Ni kommer alltså som den första nyckelprisbilden att ha risk att simma över Engelska kanalen om jag har förstått det rätt, min sköna. Jag har så att säga redan börjat med det. Nu väntar du din slemhög. Jag går upp på ditt tak. En gång till försöker vi. Åh, hej! Oj, oj, nu kommer jag lite för långt. Då får man väl böja antennen då. Ja, så ser du till att jag kommer i helbygd. Ja, naturligtvis. Nu vill jag berätta lite mer om de dramatiska händelserna. Odjuret var alltså inte efter ett liv. Nu är det störningar på bilden. Ja, så jag försökte alltså odjuret ta livet av er. Jag letar efter ett torrt ställe. Ja, du som har fumlat omkring med min antenn på taket. Det skulle jag inte drömma om att göra. Men jag tror att din ringklocka är lite knasig. Du pratar mamma så snart. Jag tar av mig härifrån. Jag släpper verkligen inte in varenda bortsprungen mina. Du kan inte låta mig stå kvar här utanför dörren. Jag blir ju förkyld. Vadå då? Det ser bortkommet ut. Men det är ju jag färdig. Här är det. Vad är det för något? Ni myror är alldeles samma snultare och snåljåpar. Nej, inte jag i alla fall. Jag bor i splitter ny myrstack. Försvinn då till din myrstack. Jag kommer inte att störa eller det här skap som ser på TV. Har jag uttryckt mig klart? Försvinn, jag ska hjälpa er med det. Förstår? Åh, mitt fina paraply. Där ser du, man får vad man förtjänar. Ja, jag säger en gång till grabb. Ge dig iväg härifrån när vi anmäler för snigelhemfridsbrott. Din dumma sopspann, det ska jag... Jag får väl kampera ut i natt då. Det ser visserligen inte inbjudan ut, men jag kan ju inte få allt.